P3, Sveriges Radio. Den 28 januari 1547 i Palace of Whitehall. Kungens sista rossliga andetag i draget. Kungen är död. En illaluktande koloss i sammetskläder ligger där livlös. I det dunkla rummet stinker av förruttnelse från hans bensår. Här finns inga nära och kära. Vid hans sida sitter en biskop. Klockor klämtar och människor har samlats. I viskande vågor sprider sig nyheten om kungens död bland folkmassan. De sörjer sin kung. Det här är berättelsen om den ökände Henrik den VIII. En charmig, bildad och maktgalen tyrann vars tid på tronen kantas av paranoia, svek och döda fruar. Du lyssnar på P3 Historia med Cecilia Dyringer. Henrik den VIII är död. År 1547 lämnar en av de kungar som förändrat England mest jordelivet. Och hans arv kommer forma landet i hundratals år framöver. Men det är av helt andra skäl än hans politiska reformer som han kommer gå till historien. Istället är det hänsynslösheten, grymheten och kanske framförallt de sex fruarna som han avverkade som kommer göra honom till Englands mest kända kung. Men de där fruarna är inga bifigurer i historien. De är i själva verket orsak till den största politiska helomvändningen som Henrik gör. Ett beslut som rör hans kärleksliv vänder upp och ner på hela det engelska samhället. Det är oklart om någon som verkligen kände Henrik egentligen sörjer hans död. Men den sjukligt misstänksamma regenten och hustrumördaren som nyss drog sitt sista andetag har inte alltid varit just sån. Från början var det faktiskt inte ens tänkt att han skulle bli kung överhuvudtaget. En gång var han bara lillebror till landets kronprins. Henrik den VIII:s pappa Henrik den VII sitter på tronen i England och har arrangerat så att hans äldsta son Arthur ska gifta sig med Katarina av Aragonien. På bröllopet år 1501 får lillebror Henrik, som är 10 år gammal, äran att eskortera bruden fram till altaret i Sankt Pauls katedralen. Han rodnar av stolthet när han står bredvid den vackra Katarina. Hennes far, Ferdinand, ansåg att engelsmännen var något barbariska. Men han var ändå intresserad av att knyta den här förbindelsen. Karin Tegenborg Falkdalen är författare och idéhistoriker, specialiserad på 1500-talet. Hon talade flytande latin, franska, spanska då givetvis. Och hon kom också lära sig engelska när hon kom till England. Den 16-åriga flickan från Spanien blir kronprins Arthurs fru och hela landet firar sitt nya kungliga par. Men vad ingen vet är att det inte kommer vara sista gången Katarina och Henrik ska stå vid altaret tillsammans. Fast nästa gång har de helt andra roller. På festen efter bröllopet äger Henrik på dansgolvet. Han svingar av sig sin kungliga mantel och jassar loss i bara sidenskjortan. Hans bror Arthur är inte lika energisk. Faktum är att han snarare är lite blek om nosen. Och den där blekheten går inte över. Den blir bara värre. Och efter bara ett halvår dör Arthur i den otäcka svettsjukan. En feberepidemi som drabbar England på 1500-talet. Den nygifta Katarina är nu 17 år gammal, änka och fast i ett främmande land. Den nya kronprinsen är Henrik, ännu bara ett barn. Hon hade ju en slags icke-position där och stod helt i beroendeställning till sin svärfar och far som bara förhandlade över hennes huvud kan man säga. Så hon behandlades ju ganska illa av både sin svärfar och far. Hennes far sköt inte till några nya pengar till hennes underhåll i England och hennes svärfar gav henne knappt någonting så att hon levde i stor fattigdom. Vad ska nu hända med Katarina? Jo, England vill ju inte förlora den värdefulla alliansen med Spanien som är en ny stormakt i Europa. Så hux flux trolovas Katarina istället med Henrik, Englands nya tronarvinge. Det är ingen som frågar dem om de vill gifta sig med varandra. 1500-talets kungaäktenskap handlar nämligen väldigt lite om kärlek. Det är politik rakt igenom. 7 år senare dör Henrik den VII, den gamla kungen av England. Leve Henrik den VIII. Den 17 år unge Henrik utropas till regent och står sen bredvid Katarina av Aragonien vid altaret igen,
den här gången som brudgum. Det har fått trixas lite innan för att de ska få till sitt äktenskap. Eftersom Katarina ju var gift med Henriks bror i ett halvår är det lite trassel med kyrkan. Var Katarina och Aragonien oskuld när hon gifte sig med Henrik den åttonde, eller hade äktenskapet med Afer fullbordats med samlag eller inte? Det var ju mycket det handlade om. Man får enligt Bibelns ord nämligen inte gifta sig med sin brors fru eller någon som ens bror har haft intimt umgänge med. Men man kommer fram till att Katarina nog ändå är oskuld, och de vigs i juni år 1509. Faktum är att de också ser ut att vara riktigt förälskade i varandra. Vigselceremonin är enkel, men deras kröning är desto mer påkostad. Katarina sitter mellan två vita hästar i en bärstol klädd med vitt tyg och guld. Hon bär en guldbroderad vit klänning och hennes tjocka, mörka hårsvall pryds av en juvelbesatt krona. Henrik rider vid hennes sida, klädd i karmosinröd sammet med gulddetaljer. En dramatisk kontrast mot Katarinas vita uppenbarelse. Folket jublar och hurrar för sin drottning och sin kung. Och vilken kung han är. Henrik är ett riktigt kap för Katarina. När han kröns till kung beskrivs han av en diplomat som den stiligaste statsmannen jag någonsin sett. Bland annat har han tydligen Europas läckraste ben. Och just vaderna är riktigt heta kroppsdelar på adelsmän under 1500-talet. Och det är inte bara Henriks ben som är supersexiga. Han är överlag vältränad, en förträfflig ryttare och en jäkel på att svinga sin lans i turnerspel. Han var ju en slags riddarkung när han tillträdde. Hade en imponerande fysik, var väldigt sportig. Samtidigt som han var intresserad av teologiska frågor, han var musikalisk. Han var riktig renässanskung i dess ordets vidaste bemärkelse. Och Katarina blev ju djupt förälskad i honom. Dessutom är han en romantiker som uppvaktar Katarina med en massa kärleksbus. Små maskerader där han och hans hovmän klär ut sig till exempelvis Robin Hood och överraskar drottningen och hennes damer som piper av förtjusning när skojarna stormar in i deras rum. Hon uppträdde ju vid hans sida då som den perfekta drottningen. De var ett riktigt bra par tillsammans. Drottningen kompletterade sin kung på ett alldeles utmärkt sätt. Henriks och Katarinas liv är härligt. De har dragit vinstlotten, tillhör gräddan av Europas makthavare, har en framtid som härskare. Och de är alltså som bonus dessutom kära i varandra. Inte nog med det. De är båda lika äregiriga. 1500-talets Europa är inte ett fredligt ställe. Och Henrik är inte en särskilt fredlig kung. När han drar ut i krig mot ärkefienden Frankrike lämnar han styret över England till Katarina. Hon går in i rollen som regent med stora ambitioner. Och när grannen Skottland, påhejade av den franska kungen, attackerar England är hon inte den som bangar för krig. Men som den diplomat hon är, erbjuder hon först den skotska kungen att förhandla. Något han tackar nej till. Det skulle han inte ha gjort. Kriget bryter ut och Katarina ser till att det blir ett fullständigt och blodigt nederlag för Skottland. Henrik tittar ner på den blodiga trasan i sin hand. Så läser han brevet från sin fru som skickats med budet. Jag har hållit mitt löfte till ers nåd och skickar er den skotske kungens rock. Min avsikt var att skicka hans döda kropp till er, men engelsmännens hjärtan klarade inte av det. Kungen lägger långsamt ifrån sig brevet. Hans drottning är blodtörstig. Precis hans typ. Katarina ville skicka den skotska kungens huvud som trofé, men fick nöja sig med hans blodiga rock eftersom engelsmännen var så mesiga. Katarina är en handlingskraftig drottning som inte vill nöja sig med att sitta hemma på kammaren. Förutom handlingskraften är hon gudfruktig, vacker och inte att förglömma ett gott parti för England. Den perfekta drottningen, med andra ord. Kanske är hon till och med vassare än sin make. Men som vanligt räcker det inte för en drottning att vara en driftig politiker. Hon ska föda, ja, söner. Katarina blir gravid flera gånger under äktenskapet, men nästan alla av graviditeterna slutar med dödfödda barn eller missfall. Hon får en pojke, men det lilla barnet överlever bara några veckor. Kungaparet sörjer förlusten av sitt barn. Det här är första gången Henriks förhoppningar om att få en son går i kras. Men barnadödligheten var ju ett stort problem även i högadliga och kungliga familjer.
det var ju mer regel än undantag att man förlorade några barn, även om man då levde väldigt privilegierat som kungafamiljen gjorde. Bara ett enda av Katarinas barn överlever, trots minst 6 graviditeter. Det är till Henriks stora missnöje en flicka, Maria, född 1516. Katarina må vara hur politiskt skicklig och ambitiös som helst, ha utmärkta ledaregenskaper och agera som toppdiplomat. Men till syvende och sist är det hennes fortplantningsförmåga som tryggar hennes framtid på tronen. För Henrik måste ha en manlig tronarvinge. Hur självsäker han än verkar är han en mycket rädd kung. Han har själv redan i unga år fått känna på att det inte är en självklarhet att få behålla tronen. Det fanns andra som gjorde anspråk på att få styra England. Kaoset var en kvarleva av de blodiga konflikter som England plågades av under 1400-talet. Tudor-ätten var ju ganska ny på den engelska tronen. De hade kommit till makten 1485 efter ett inbördeskrig som kallades för Rosornas krig. Den kungadynasti som Henrik tillhör är alltså Tudor-ätten. Och den måste nu fortsätta att vara stabil för att det inte ska blossa upp krig igen. Och om det inte blir någon frisk och stark kronprins finns det risk att landet återigen hamnar i inbördeskrig och strider om vem som ska sitta på tronen. Ju längre tiden går utan att Katarina föder en frisk son, desto mer nervös blir Henrik. Kanske tänker han redan nu att det är henne det är fel på. Han börjar rikta blickarna mot andra kvinnor, nu ännu mer än förr. För trots att Henrik faktiskt i alla fall till en början är kär i sin Katarina, har han älskarinnor vid sidan av. Men hur funkar det när man är katolik? På 1500-talet är ju äktenskapsbrott ett verkligt brott, och det straffas hårt. Men det finns ändå en i England som verkar få ligga runt så mycket han vill. Kungen. Att en kung hade älskarinnor, ett slags manligt privilegium antar jag, att ska få leka lusten av sig. Och sen så fanns ju också uppfattningen att samlag var inte bra om kvinnan var gravid då, och han måste ju få tillfredsställa sig under tiden då. Det här betyder att de kvinnor han utser till sina älskarinnor också har ett frikort vad gäller sex utanför äktenskapet, alltså kungen. För de unga flickorna ansågs det mer eller mindre vara en ära att få vara kungens leksak en stund. Ja, och det var ju av intresse för de högadliga familjerna runt Henrik den åttonde vid hans hov att föra fram kvinnor. För det kunde innebära fördelar för släkten. När kungen sen tröttna passar han i regel vidare och gifter bort älskarinnan till någon adelsman av rang. Allt det här passar Henrik som handen i handsken, för han är en riktig kvinnokar. Sina älskarinnor hämtar han bland Katarinas egna hovdamer. Med en av sina mätresser får han en son som får namnet Henrik efter sin far. Nu tycker han verkligen att han har bevis för att det är Katarina det är fel på. Han kan ju uppenbarligen avla pojkbarn med andra kvinnor. Kungen börjar ses om efter alternativa lösningar. Precis hur långt han är villig att gå för att få som han vill ska vi snart få se. Hon pratar och gestikulerar graciöst och världsvant bakom den pärlbeströdda masken. När hon tystnar svarar de som samlas runt henne med ett skratt. Hon får allas odelade uppmärksamhet. Också Henriks. Han tar sikte på henne. Anne Boleyn. Han rör sig bort mot sällskapet där hon utgör mittpunkten. När han nästan är framme sätter hon iväg med snabba, lätta steg mot en annan del av rummet. Hon vänder sig om och han fångar girigt in hennes intensiva blick. Men hon viker avsiktligt undan. I början av 1500-talet träffar han någon som kommer förändra både hans liv och hela Englands framtid. Anne Boleyn, en mörkögd, slagfärdig hovdam som nyss har kommit hem från Frankrike, gör entré i hans liv. Hon hade det. Uppenbarligen. För hovmän och ambassadörer som beskrev henne skrev så många gånger att hon inte var någon konventionell skönhet, men ändå så var hon väldigt tilldragande. Jag hade väldigt livligt intellekt. Hon kunde just det här med att sjunga, dansa, konversera. Behärskade hovetiketten ut i fingerspetsarna. Hon är världsvan och vacker. Och henne vill Henrik ha. Men hon verkar inte vilja ha honom, utan undviker hans uppmärksamhet. Det här är Henrik inte van vid. För Anne Boleyn är nämligen helt ointresserad av ett öde som kungens älskarinna.
Varför skulle hon vilja bli en i raden av unga kvinnor som tillfredsställer Henrik ett litet tag för att sen kastas åt sidan? Nej, hon har helt andra planer för sin framtid. Hon bestämde sig för att inte göra om misstaget, för hennes syster hade varit älskarinna till Henrik den åttonde. Och när han så att säga fick sin vilja igenom så tappade han intresset, utan han uppehöll hans intresse. Kanske är det just det här som gör att Henrik blir fullständigt besatt av Anne. Han blir helt upp över öronen kär i henne och kan inte slå bort tanken på att få ligga med just henne. Hans uppvaktningsoffensiv börjar och den slutar inte. Men med en sorts hövisk ouppnåelighet avvisar Anne alla Henriks charmiga förslag och inviter. Ja, charmiga inviter kan man ju kalla dem, men idag skulle de nog anses vara regelrätta sexuella trakasserier. Anne biter ihop. Hon hoppas kanske verkligen på att han ska tröttna och hitta någon ny hovdam att ge sig på. Men det gör han inte. Tvärtom. Henrik, som alltid får som han vill, bestämmer sig för att han ska ha en. Kosta vad det kosta vill. Och det kommer att kosta. Mer än vad någon kan föreställa sig. I början av 1500-talet är England ett katolskt land och religionen genomsyrar allt. Kyrkans ordning innebär att det inte bara är kungen som bestämmer. Påven i Rom har sista ordet i religiösa frågor. Kyrkan har makt och rikedomar som båda ligger utom räckhåll för kungen. Men år 1517 dyker upp en kille som har andra idéer om religionen och makten. Han heter Martin Luther och genom hans protester mot den katolska kyrkan rullar reformationen igång. Timingen kunde inte bli bättre för Henrik, som har stött på patrull med Anne. Hon har nämligen i slutet av 1520-talet, efter 7 års ihärdigt tjatande från kungen, insett att han inte kommer ge sig. Men hon tänker som sagt inte nöja sig med äran och få vara kungens älskarinna. För att släppa till kräver hon ett vigselbevis i näven och drottningkronan på huvudet. Och hon har hittat Henriks svaga punkt. Hon lovar honom att om hon blir drottning kommer hon ge honom söner och England en tronföljare av högsta kaliber. Hon kommer att få både fel och rätt. Och för Henrik, som då dessutom var djupt förälskad i henne, så var ju Ann löftet. Och med henne så såg han i möjligheten att bilda en ny familj och få söner. Men Henrik är ju fortfarande gift med Katarina. Häng med nu, för det här är lite krångligt. Han fick ju tillstånd att gifta sig med Katarina av påven, trots att det inte var tillåtet att gifta sig med sin brors fru. Nu försöker han använda samma bibelord, fast tvärtom, för att bevisa att äktenskapet ändå var ogiltigt, eftersom Katarina trots allt ju är brorsans avlagda fru när allt kommer omkring. Och det fanns ju då stöd för den tesen i tredje Mosebok bland annat, som kom att vara central för Henrik den åttonde när han ville ogiltigförklara äktenskapet. Man kunde använda sig av tredje Mosebok på oavsett om man ville få tillstånd till ett äktenskap eller annullera det. Och Gud har ju tydligt visat det med att straffa honom med barnlöshet. Ja, okej, han har sin dotter Maria, men hon är flicka och räknas inte. Henriks problem är nu att äktenskapet är ett heligt sakrament som inte kan upplösas bara så där. Och påven låter honom inte slippa ur giftermålet med Katarina, hur mycket än Henrik tjatar, bönar eller hotar. Henrik är egentligen en rättrogen katolik och håller inte med Martin Luther om hans kritik av kyrkan. Men han börjar bli desperat i sin lust att gifta sig och äntligen få börja avla barn med Anne. Så han bryter med påven. Henrik såg ingen annan utväg, för han fick ju inte påven med sig på att annullera äktenskapet. Utan han gjorde ju sig då själv till överhuvud. Och av bara farten driver han igenom reformationen i England och den anglikanska kyrkan ser dagens ljus. Bonusen för Henrik är förstås att reformationen innebär ökad makt för honom och fri tillgång till klostrens rikedomar. Vilket också kom adeln till del. Och liknande utveckling kunde vi se i Sverige och Gustav Vasa, som konfiskerade stora delar av kyrkans gods och drog in det till kungen och kronan och gjorde att kyrkan kom under kungens överhöghet istället. Nu är kungen själv både högsta religiösa och politiska ledaren i landet. Med andra ord i princip maktfullkomlig. Henriks främsta gud är nu han själv och äktenskapet med Katarina upplöses. Katarina vägrade. Herregud, jag menar, hon var ju
stolt kungadotter av deras katolska majestäter. Skulle hon då träda tillbaka? Det skulle ju vara som att hon har levt i en stor livslögn och dessutom då djupt gudfruktig, att hon har levt mot Guds ord i hela sitt äktenskap. Hela hennes världsbild rämnade. Och det skulle ju framförallt också göra dottern Maria, att hon skulle betraktas som oäkta, alltså inte född i ett lagligt äktenskap. Så fullt förståeligt, hon stod ju på sig. Ända in i döden så vägrade hon att ge med sig. Men Katarina kan envisas hur mycket hon vill. Hon skickas iväg ut på landsbygden och tvingas lämna över sina smycken och sin drottningkrona till Anne. Anne å sin sida har redan smygstartat som drottning. Hon har följt med på statsbesök. Och när drottningtiteln ligger inom räckhåll för henne är Henriks 7-åriga väntan över. Han får äntligen gifta sig med Anne. När hon kröns till drottning år 1533 är det uppenbart för alla att hon är gravid. För att sammanfatta, vad har Henrik nu alltså gjort? Han har trotsat den mäktigaste personen i Europa, påven, brutit sig loss ur ett betydelsefullt politiskt avtal, alltså äktenskapet med Katarina, och på köpet tvingat fram en fullständigt genomgripande samhällsförändring, reformationen. Allt för att få sin vilja fram i något så privat som en kärleksaffär. Henrik är stormförtjust med att ha Anne vid sin sida. Men det är inte folket. Och stora delar av hovet hatar den nya drottningen. Hon blev inte lika populär som drottning, utan man såg henne som en kvinna som helt enkelt inkräktat på den rätta lagvigda hustruns plats. Även om hon hade ganska goda anor så kunde hon inte mäta sig med Katarina som var kunglig börd. Hennes politiska fiender, de talade om henne som att hon var den stora skökan. Katarina har varit en god och trogen drottning i 20 år och folket är lojala med henne. Men folkets missnöje med Anne verkar inte störa kungen. Det går bra nu. Henrik har fått sin efterlängtade Anne. Katarina är avspisad. Han är övertygad om att han har en son på väg. Och han har oinskränkt makt över sitt folk. Hans ego jäser. Och Anne Boleyn är faktiskt, enligt vissa forskare, Henriks stora kärlek. Han är uppriktigt kär i henne och vill göra henne lycklig. Det finns ju några kärleksbrev bevarade från honom till henne, och de är ju djupt passionerade. Och när man också vet att han ogärna skrev brev, så är det här en extra rar skatt från deras förhållande. Det går till och med så långt att Henrik har planer på att göra henne till medregent, vilket alltså innebär att hon skulle få konkret politisk makt. Anne är intelligent och bildad, så det är ingen dålig idé. Det blir inget av med det, men tanken visar ändå vilken stor respekt han har för henne. Och för Henrik, som då dessutom var djupt förälskad i henne, så var ju Anne löftet. Löftesrik framtid och många söner. Den 7 september 1533. Verkarna kommer tätare. Drottning Annes hovdamer och en livmedikus är på plats. En hovdam kommer för att hämta kungen in till Annes kammare. Hon tittar upp på honom med utmattade ögon och håret på ända. Deras blickar möts. Hon skakar på huvudet, säger bara ett ord. Förlåt. I hennes armar vilar ett flickebarn. Det är bara att skriva om de offentliga dokument som man har förberett. För i dem står det att den nyfödda är prins, inte prinsessa. Och det här var ju självklart en enorm besvikelse, även om man försökte hålla god min utåt. Den lilla prinsessan fick ett eget hov, där halvsyster Maria tvingades uppvakta henne och ingå i hovet. Hon förlorade ju sitt eget när hennes föräldrars äktenskap annullerades. Anne blir nog redan nu lite nervös. Hon har ju lovat kungen att han ska få söner av henne. Och folket blir inte heller mer vänligt inställda. Tvärtom. Under hennes första tid som drottning är det missväxtår. Något många skyller på att Gud straffar kungen för äktenskapet med Anne. Bakom draperierna på slottet tisslas och tasslas det bland Annes många fiender. Det börjar se riktigt mörkt ut för henne. Och sen så se till att bli gravid så snart som möjligt och föda honom en son. Henrik är otålig.
Här har han uppvaktat Anne i åratal. Och så levererar hon inte som utlovat. Om hon inte får en son snart är hennes dagar som drottning räknade. Hon blir gravid igen, men får missfall året efter att första barnet fötts. Och historien upprepar sig. Precis som i sitt förra äktenskap börjar Henrik se sig om efter andra kvinnor. Och han letar inte långt bort, utan kollar även den här gången bland drottningens hovdamer. Det stod uppenbart för de flesta att hennes stjärna var dalande. Och det går ju bara att föreställa sig den panik som Anne kände då vid den här tiden, att när hon märkte att Henrik började uppvakta hennes, som många då tyckte, väldigt anspråkslösa hovdam Jane Seymour. Det här märker han, och hon tänker inte stillatigande sig på när Henrik förför hovdamen framför hennes ögon. Hon vågade ju ta strid med Henrik, och de grälade ju inför öppen ridå. Och hon kritiserade bland annat då kungen just för att han roa sig på annat håll utanför äktenskapet. Jane ler för sig själv och håller en hand om något i höjd med sitt hjärta när hon tassar ut från kungens sovgemak. Hon ser inte att Anne betraktar henne på håll i korridoren. Jane rycker till och vänder sig mot sin drottning, vars ögon är helt fixerade på halsbandet och berlocken som vilar mot hennes bröst. Anne greppar så halsbandet och rycker till med full kraft. Din förbannade sköka. Berlocken faller till marken och öppnar sig. Kärleksgåvan föreställer ett litet porträtt av Henrik den åttonde. Den här sortens attacker mot den nya älskarinnan ses inte med blida ögon. Och på slottet finns det som sagt ögon och öron överallt. Ju mer en kämpar för att behålla kungens kärlek, desto mer växer hans motvilja mot henne. I det här att hon var väldigt kvick och snabbtänkt. Baksidan av det var ju då också att hon hade en vass tunga. Man ansåg att hon hade en vass tunga och vräkte ur sig otidigheter mot olika hovfunktionärer och de hon retade upp sig på. Det här klart skapade ju fiender. Men Anne har fortfarande en chans. Och hon blir gravid igen. Nu måste det bli en kronprins. Januari år 1536 blir ödesmånaden för Anne. Först dör Katarina av Aragonien. Henrik firar sin före detta frus död med glädje. Katarina däremot var honom trogen livet ut och hedrade honom som sin make och kung av England. Men han dansar på hennes grav. Anne är kanske nöjd med att ha Katarina ur vägen. Men hennes död innebär också en osäkerhet. Och när hon försvann och kungen då kunde betrakta sig som enkeman, så försvann ju en del av skyddet. För det skulle ju vara svårt för honom att ha tre hustrur samtidigt i livet och få någon legitimitet för det. Flaggor och vimplar dansar med i den kalla januarivinden. Turnerspelet äger rum på Greenwich Palace. Eldar brinner runt spelplatsen. Kungens ridderliga ekipage ska strax rida in till folkets jubel. Hans mage har börjat puta. Hon strålar, ler och applåderar. Lansar och sköldar i lyfta. Dusten kan börja. De rider in i full galopp. Kungen träffas av motståndarens lans och slungas mot marken. Hästen stegrar sig och välter ner över den livlösa kroppen. Han springer ner mot kungen som fortfarande ligger där, livlös. I turnerspels och lyckan bara någon vecka efter Katarinas död drar Henrik på sig en svår benskada som aldrig kommer läka utan plåga honom livet ut. Dessutom slår han i huvudet så rejält att forskare i efterhand kommer spekulera om han kanske nu får en hjärnskada som gör honom mer maktgalen och oberäknelig än vad han redan är. Kanske är det chocken över olyckan som gör att Anne får missfall. Kanske har det helt andra orsaker, men missfall får hon. Det döda fostret är av pojkkön, och i och med detta är det över för Anne. Den förtrollande kärlek som Henrik kämpar för i 7 år tycks nu vara som bortblåst. En grandios person som Henrik kan förstås inte känna egen skam för att ha varit fullständigt tokkär i någon som inte visade sig vara den han trodde. Nu kan han bara tänka på att Anne har lurat och vilselett honom. Och han måste bli av med henne.
Han har nämligen redan hittat nästa fru, Jane Seymour. Han sökte sig en helt annan typ av kvinna när han gifte om sig. Jane Seymour var då hennes motsats, att framstod som då väldigt kysk och anständig och tillbakadragen. Inte alls den här charmerande, kvicka, graciösa Ann som förtrollade med sin franska konversation och kunde, eller hon behärskade den höviska kulturen där det ingick en del kurtis. Det behärskade Ann. Men hur ska han göra sig av med Ann? Han kan ju inte gärna upplösa ett äktenskap till. Istället vänder han det som han förut älskade hos Ann, dragningskraften, kvickheten och den där sugande blicken mot henne. Det lilla stycket måste ha förhäxat honom. Hon är en trollpacka och hon ska dö. Men bara anklagelse om häxeri räcker kanske inte. Henrik ser till att Ann också blir anklagad för otrohet. Inte bara med andra adelsmän, utan också med sin egen bror. Hon har gjort sig skyldig till det vidriga brottet incest. Ett avancerat nät av intriger spinns kring Ann och hon kastas i fängelse i Towern och anklagas för sina påstådda brott. Under rättegången utmålas hon som en djurisk och måttlös frästerska som planerat att döda kungen för att kunna gifta sig med någon av sina påstådda älskare. Ungefär som Henrik var på riktigt alltså, fast han behövde ju inte försvara sig i någon rättssal. Det är ingen som tror på att anklagelserna är sanna, men man vågar inte ifrågasätta den allsmäktige kungen som vid det här laget är i dålig form och dricker intensivt. Hans infekterade bensår varar sig och är förmodligen väldigt smärtsamt och han får oförutsägbara vredesutbrott. Anne Boleyn döms till döden genom att brännas levande på bål eller halshuggas. Kungen ska få välja hur hon dör. Morgonljus på dammet som cirkulerar långsamt i det fuktiga rummet där Anne Boleyn hålls inlåst. Hon får hjälp att klä på sig kläderna hon ska dö i. Kungen har anlitat en skarprättare från Frankrike att hugga av hennes huvud med svärd, inte yxa. Den barmhärtigheten har han visat henne. Hon har varit vaken flera dygn i sträck, ansiktet är blekt. En liten folksamling står redo att se hennes huvud rulla. Det är kallt, ånga från hennes mun i de sista andetagen. Hennes blick söker desperat efter någon. Så knyts ögonbinden om hennes huvud. Hon böjer sitt huvud mot marken. Från schavotten håller hon ett tal till de samlade åhörarna, där Henrik beskrivs som en god, mild och allsmäktig herre. Men någon benådning från den goda och milda Henrik kommer inte. Han är inte ens på plats. Skarprättaren svingar sitt svärd och Anne Boleyns huvud kapas från kroppen den 19 maj 1536. Dagen efter avrättningen annonseras Henriks nya trolovning med Jane Seymour. Och 10 dagar senare gifter de sig. Janes brudklänning måste ha sytts upp medan Anne satt och väntade på sin sista stund i fängelsehålan i Towern. Givet hur den här historien kommer att utvecklas kan man nu ställa sig frågan. Hade Henrik genomfört den här galenskapen om han hade vetat vad som skulle hända efter hans död? Kanske inte. Anne hade kanske fått leva vidare och regera England tillsammans med honom om han hade nöjt sig med den dottern de fick tillsammans. Men trots att han på fullaste allvar ser sig själv som Guds ställföreträdande på jorden så kan han till en stora olycka inte se in i framtiden. För nu är Henrik inne på sin tredje fru och för varje dag som går utan en manlig tronarvinge blir han mer och mer paranoid. Han ser förrädare bakom varje hörn och gör allt han kan för att kontrollera sina undersåtar och rådgivare. Kungen håller sina politiska planer för sig själv och vägrar dela dem med någon. I hans värld är det inte bara livsfarligt att göra fel. Bara misstanken om att någon tänker förrädiska tankar om honom kan leda till dödsstraff. Han sänder många av sina rådgivare till stupstocken genom åren. Men till slut ljusnar det för Henrik, som får sina böner hörda. Jane Seymour ger honom en son. Prins Edward föds den 12 oktober år 1537. Jane själv dör 10 dagar senare, i sviterna av förlossningen. Det är nämligen inte bara barnadödligheten som är hög på 1500-talet. Och föda barn är mycket riskabelt för kvinnorna och många dör i barnsäng. Och Henrik börjar nästan direkt ses om efter en ny hustru. Och när han var ute sen då skulle fria för fjärde gången, det spreds ju i Europa att det inte hade gått särskilt väl för hans tre första hustrur. Så att de som
var ute och förhandlade för hans räkning hade nog allt svårare att få tilltro till att det var en mild första kung Henrik. Och den inte så milda fursten Henrik har också fysiken emot sig när han ska hitta en ny fästmö. Hans benskada har gjort att han inte kan röra sig ordentligt och han har fått liggsår. Och dessutom har han börjat lägga på sig vikt. Aptiten på mat och alkohol har nämligen inte dämpats. Ju tyngre han blir, desto svårare blir det att röra sig. Den nya frugan importerar han från ett tyskt furstendöme. Hon heter Anna av Klev och Henrik tycker att hon är snygg på porträttet som skickas till honom. Men när hon kommer till England och de har gift sig i januari 1540 tycker han att hon är ful. Han andas tungt, som om varje andetag vore en kamp. Framför honom står porträttet. Anna av Klev är vackert avmålad och tittar rakt på betraktaren. Hennes verkliga utseende behagar mig inte. Jag har lurats in i detta äktenskap. Anna själv står där frågande i dörröppningen. Ingen översätter kungens ord, men hans avsmak går inte att ta miste på. Han har en massa synpunkter på hennes utseende. Till exempel att hennes bröst är för slappa för hans smak. Hon är till och med så motbjudande att han inte klarar av att fullborda äktenskapet. Alltså få till det på bröllopsnatten. Men om vi skulle ta och låna Anna av Klevs ögon en liten stund får vi se en sjukligt uppsvälld, nästan dubbelt så gammal, alkoholiserad, egocentrisk galning med ett ruttnande bensår och varande bölder över hela kroppen. Vem som egentligen var mest osugen i sänghalmen efter bröllopsfesten, det kan vi bara gissa oss till. Men vad Anna tycker eller inte tycker är inte intressant för Henrik. Han vill inte ha henne och han måste göra sig av med ännu en hustru. Efter 6 månader lyckas han få äktenskapet ogiltigt förklarat. Och han är så missnöjd att den trogna rådgivare som arrangerat äktenskapet döms till döden. Ännu ett exempel på Henriks något oförlåtande attityd. Nu är kanske Henrik färdig med damerna. Han börjar faktiskt bli lite till åren kommen. Och hans hälsa är som sagt inte vad den en gång har varit, efter flera olyckor. Men nej, Henrik har självklart en ny fru i sikte. Gissa var han hittar henne. Bland Anna av Klevs hovdamer förstås. Den här gången är det en vacker 19-årig flicka vid namn Katarina Howard som får äran att uppvaktas av den 49-åriga kungen. När Anna av Klev i juli 1540 är ute ur bilden gifter de sig. Vid det här laget är kungen rejält handikappad av sin övervikt. Med ett midjemått på 137 cm måste han bäras i slottets trappor, dras runt på en specialbyggd julförsedd stol i salarna och vinschas upp på hästryggen när han ska ut och rida. Att han har svårt att få till något hett i sänghalmen, även om den nya hustrun är strålande vacker, är med andra ord förståeligt. Katarina Howard, som förmodligen inte vill leva i celibat, gör det fatala misstaget att skaffa sig älskare. Men det går inte att hålla hemligt för det skvallriga hovet. Kungen får förstås reda på hennes affärer. Här kan man tänka sig att det ju verkar vara rätt okej med kunglig otrohet, eftersom Henrik själv hade många älskarinnor. Men sorgligt nog för Katarina Howard gäller det här bara för kungen. Drottningen får inte på några villkor ligga runt, så hon döms till döden för sina äktenskapsbrott. Knappt 2 år efter bröllopet får hon lägga sitt huvud på stupstocken. Och i hennes fall blir det yxa, inte svärd. Ett långt mer plågsamt sätt att dö på. I en av kungens nära rådgivares rum hittas ett brev från Katarina Howard. Det räcker för att också han ska avrättas. Ingen tycks kungen kunna lita på. Nu börjar Henrik misströsta. 5 fruar senare. Vad är det för fel på kvinnor egentligen? Varför får han så dåliga fruar? Men han ger ändå ett försök till och gifter sig med ytterligare en Katarina. Katarina Parr i juli 1543. Hon är döpt efter sin gudmor, Katarina av Aragonien, Henriks första fru, om ni minns henne. Katarina Parr är chockerande gammal, 31 år mot Henriks 52. Och han har nog vid det här laget lagt ner förhoppningarna om att få fler söner. Och Katarina Parr blir hans sista hustru. Kungens hälsa blir sämre och sämre. Han plågas av feberattacker och bölderna och såren på hans kropp blir mer och mer infekterade. I takt med att sjukdomen byter ner honom eskalerar hans paranoia. Han börjar misstänka att hans nya hustru konspirerar mot honom. Det finns planer på att också hennes huvud ska rulla. Men hans sista fru kommer undan med livet i behåll. Kungen dör i januari 1547. Folket sörjer sin döda tyrann. För trots alla undanröjda fruar och rådgivare, trots hans storhetsvansinne, var han en populär kung.
Så vad händer nu med tronföljden som kungen varit så besatt av att säkra med en son under sitt liv? Jo, Jane Seymours, alltså fru nummer tres son Edward, är 10 år och blir kung fast med förmyndare. Men pojken är sjuklig och dör 16 år gammal år 1553. Då efterträder Katarina av Aragoniens, Henriks allra första frus dotter Maria, honom. Och hon gör under sin korta regeringstid försök att återföra England till katolicismen. Men även hon drabbas av sjukdom och dör 1558 efter bara några år på tronen. Den som då stiger fram är Anne Boleyns dotter. Det enda barn Henrik fick tillsammans med Anne, hustrun som han lät avrätta för att hon inte födde några pojkar, blir den som till slut för Henriks blodslinje vidare. Om Henrik hade vetat vilken maffig regent hon skulle bli, hade han kanske kunnat ägna livet åt att förbereda henne för jobbet som drottning, istället för att döda och förstöra kvinnoliv i sin jakt på en son. Men hans dotter visar att hon klarar sig utmärkt utan hans hjälp. 25 år när hon blev drottning år 1558, hon regerade ända fram till 1603. Och hennes regering blev ju en, gav stabilitet på ett annat sätt än vad hennes syskon där, som hade varit väldigt konfliktfyllda regeringar. Det blev en kontinuitet på tronen. Hon har kanske ärvt tillräckligt många av de egenskaper som gjorde Henrik till en stark kung. Den som tar vid blir en av de allra mest framgångsrika monarker i landets historia och regerar landet i 45 långa år. Det största som Henrik lämnar efter sig är alltså sin andra dotter, som blir drottning Elisabeth den första. Jungfrudrottningen, som till skillnad från sin far inte gör sig känd för död och tyranni, utan för stabilitet, prakt och ära. Du har lyssnat på Petri Historia av och med Cecilia Dyringer, Tove Palén, Paolo Leiva Wenger och Nils Svennem Lundberg. Eftervärlden har dömt Henrik den åttonde ganska hårt. Det är med våra ögon svårt att se honom som något annat än en självupptagen galning. Men att han var en mäktig man, det får vi i alla fall igenom. Han fick nästan allt som han ville. Och han uppnådde sitt mål, att bli den största kungen i engelsk historia. Han var uppskattad och beundrad, redan under sin egen tid. Och idag är han förmodligen den mest kända kungen i engelsk och kanske hela västvärldens historia. Men hade han varit en lika stor kändis utan de sex fruarna och sin brutalitet mot både sina hustrur, rådgivare och fiender? Antagligen inte. Berömmelse är dyr. Och i Henriks fall var det andra än han själv som fick betala notan. P3 Historia görs av produktionsbolaget Munk för Sveriges Radio. P3, Sveriges Radio.